Det blåser lite grann. Jag går på stranden här vid Pixlapiren. Och tyvärr så finns det lite skräp på stränderna. Och det som händer är att när det blåser så blåser det, finns det en risk att de här sakerna blåser ut i havet. Och då är det lite svårt att plocka upp dem. Där nere tror ni ser. Det är inte så himla fräscht. Och just i det här fallet så ligger det lite grann precis vid kanten. Så man kan faktiskt gå ner och hämta. Men om det flyter ut lite grann i vattnet ut i havet. Då är det lite svårt att plocka upp det. Så jag tänker att vi ska göra en liten kul kreativ övning där vi försöker tillverka redskap som man kan använda för att fånga in plast och skräp som redan kan flyga ner. Så att det är någonting vi ska göra, och det är unga innovatörer tillsammans med Helsingborgs Makerspace som bjuder in till ett litet hackathon på tisdag den 4 maj.